Vik-TV presenteras av... Det blev inte så mycket match här på Hovet. Vi fick se 1-0 till Västerås, men inte så mycket mer. Vad tycker du om det här? Nej, men det är jättetråkigt att det blir som det blir för alla inblandade, så att säga. Vi hade inte spelat på 12 dagar, utan vi var jäkligt taggade inför den här matchen. Och vi ville ha lite kvitton på det vi har tränat på, men... Nu fick jag se en bra start ändå, även fast det var bara dryga 3 minuter, så inledde vi matchen på ett riktigt bra sätt, och det hade varit intressant att se ett 60 minuters spel. Men hur gick resonemanget då kring att fortsätta den här matchen? Det såg ju ut som att ni ville försöka, men det gick ju ganska fort åt fanders på en gång där. Nej, men vi såg direkt att det var en säkerhetsrisk för spelarna. När man var nere på isnivå, så att säga. Det var riktigt tjock dimma där, så det gick helt enkelt inte.